Jag och 10 andra blev inbjudna till att leka kunna gömma i en spökstad. Därefter 5 minuter skulle en mördare, Emil, komma och hitta oss och döda oss. Hur länge kommer jag att överleva? Oh my god, mördare! Han är ute efter oss! Oh my god, hus där. Men där är mitt, är fontänen där så här mitten där borta i så fall är jättestort. Vad? Bra sig tornet, jag tror det är bra. Oj! Oj! Liksom, om jag går upp här, liksom, om jag är här, kan jag på något sätt gå ut härifrån? För annars, jag vill ju kunna ha en bra liksom escape-plan. I så fall är det här inte bra. Ja, hej. Jag hör dig. Hej. Alltså, distansen man hör folk är jätteliten. Aha. Går jag här liksom, så börjar jag babbla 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 babbla. Okej, ja, det där var väldigt lite, det förstår jag. Men du, jag har en disguise med mig. Men den är ju helt vit, så du kommer ju synas ännu mer. De säger inte att det är jag. De kommer bara tro att det är ett spöke som går runt. Oh my god, så du bara woo. Exakt, bara woo. Det här är min plan, right? Jag kommer inte bli hittad liksom. Jag sticker vidare. Det bästa är att vara högt upp där du kan hoppa ner. En minut kvar. Okej, det måste vara typ det här huset eller något. Gömmer jag mig här och jag cirklar runt trädet när han går förbi. Vänta, här kan jag klättra upp. Och på tak. Det är det jag letar efter. Det kommer mördaren. Let's go. Nu är vi här inne och ska mörda. Det här är en rätt stor by faktiskt. Så det finns många gömställen. Men han är liksom way där borta liksom, där bergen splittrar liksom. Dun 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 dun. Och någon annan som har gömt sig i kyrkan. Åh, en öppen dörr. Någon har varit här i alla fall. Gumball! Gumball-bubben! Gumball-bubben! Gumball! Han har en pilbåge. Åh nej, Gumball dog av den. Åh, han har en pilbåge. Okej, härifrån är det jättesvårt att nå mig. Det är svårt att nå mig härifrån. Eller basically omöjligt från marken. Han måste klättra upp. Men jag är här. Kan han nå taket? Tror inte det. Dock det här. Du kan inte klättra typ något träd på mappen. Men du kan klättra upp på just det här taket som precis når till ett träd. Jag har inte sett. Grejen är, jag är rädd. Jag har inte sett mördaren. Någon hemma? Nämen. Jag vet inte om jag hade bara stått på toppen av ett träd så här. Jag vet inte om jag bara står här. Max! Max! Max Mix, min vän. Jag ser dig allt där uppe. Har stucket. Oh my god. Har du några sista ord, Max? Har du några sista ord? Kolla där borta, där är någonting. Jag går inte på den där. Max of svärd. Okej, han har killer sword. Han har killer bow. Och de dödar instant. Jag vet inte om jag såg vart Max gick i början. Jag vet inte om han gick in mot kyrkan eller vart Max gick. Dock en sak som känns nice, eller kanske inte känns nice, är att jag inte sett Emil än. Han har inte gått förbi det här huset från vad jag vet. Vilket är på andra sidan bra. Han har inte haft chans att hitta mig eller se mig. Men inte bra, för då har han kollat andra ställen och kommer komma hit snart. Hade han gått förbi här och inte sett mig, hade jag varit ganska fri. För då hade han kollat här. Ja, men det var ju typ ingen här. Och gå vidare och hitta de som är på obvious ställen. Pelin! Stanna nu. Det där var ändå ett bra jobbställe, måste jag säga. Och Pelin har dött. Gumball, Max och Pelin är döda. Jag vet inte ifall mördaren har gått förbi mig. Jag literally gick på toa. Jag gick iväg från datorn. Så bra jobbställe jag har. Psst. Bex. Släpp mig, din demon. Bex. Släpp mig, min demon. Försvinn. Försvinn, du har inte sett någonting. Inte jag är bakom dig! Nej, släpp mig! Släpp mig! Har du några sista ord? Och Bex, och de droppar som flugor nu. Pelin och Bex, de måste vara på typ... Vänta! Jag såg någon röra sig här! Jag bara ser små rörelser! Där är... The Dark Smite? Eller är det mördaren? Hallå? Är det någon här nere? Na. Det är mördaren. Hallå? Gick han in i huset eller gick han förbi? Okej,
Och han gick rakt förbi mig. Grejen nu, han går mot starten nu. Han har gjort ett lopp runt mappen, ish. Om ett tag så borde han smyga längs med träden till början. För nu går han, nu går mördaren på exakt den vägen jag tänker ta för att gå till början. Alltså jag tror jag kan typ ganska nu smyga mig runt. Ser jag han kan jag bara stanna bak. Men jag måste göra en gambit för starten. Det hade varit det ultimata. Alltså jag gick dit upp, jag vet inte vart jag gick näst. Hoppa mellan träden här. Jag bara vet vart han är. Okej. Starten är literally bara huset där borta. Vänta, det är någon där. Det är någon eller flera där. Det är någon som försöker gömma sig i en trapdoor där. Vem är det? Är det Darksmite? Ja, du är inte så jättesneaky, men... Vänta, är det han? Kanske skogen folk gömmer sig. Det är bra, han går motsatt håll där jag vill gå. Det är svinbra, wait. Oh my god, vilken tur jag gick därifrån. Yes, det är perfekt. Tjena. Hej, hur fick du arm? Var arm du ifrån? Jag hittade det. Alltså, okay, jag såg nyss mördaren springa rakt åt det hållet förbi mig. Så han kommer nog inte springa hit på ett ganska bra tag. Han sprang förbi mig där borta. Alltså, jag sprang förbi. Nämen. Psst. Det är ingen här. Hallå. Psst. Marcus. Det är ingen här. Marcus. Ja, det är ingen här. Alla, sluta. Vi har känt varandra jättelänge. Det kan inte sluta så här. Alltså. Det var innan jag blev en mördare, Marcus. Jag ser dig och lär känna dig, Marcus. Vad om jag dig, med det? Fråga inte mig. Sin fan. Nej. God. Oj, nu. Ja, men var inte typ Sven också där? Den är där borta. Alltså jag har hittat alla spelare, men inte Emil. Jag fick bästa idén. Var du skräms? Det finns en fontän i mitten, right? Kan man inte bara gå in i den och simma så döljs hälften av min kropp under mark? Bara din tossingar. Vänta, va? Vänta, va? Åh, Millis, hej. Hej, Millis. Skit förbi. Hej, Millis. Hej. Oh my god. Jag typ tvärdog, men det behöver vi inte berätta för någon. Hej, hej, hej. Alltså, jag hade typ kunnat stått så här. Jag ser han, hör du mig? Jag ser han, han är på andra sidan. Han kommer hit. Jag har ju gått runt nu ett helt varv. Jag tänker att vi provar bara gå rakt fram och så jobbar oss ifrån mitten. Han springer i mitten, han springer i mitten. Jag såg han. Han springer i mitten. Nu kan vi typ smyga in bakom här, alltså den mittenvägen in i mitten. Och jag tror att de är mycket på utsidan av husen. Oh my god. Har du sett han? Nej. Men annars kan jag göra en signal. Om du tar av dig hjälmen när du ser han, ifall vi är för långt bort att höra. Smart. Kan jag få typ din chestplate eller skor eller någonting så jag kan sätta på mig den liksom. Exakt, bara göra någon... Vänta. Jag såg någon borta vid det här. Jag tror att Darksmite gick bort dit. Det var någon med mantel. Det här, vi är så öppna här. Han är i mitten. Han är i fontänen. Tur att vi inte kom dit senare. Literally är, var i fontänen. In i, oh nej, en glow. Backa lite, backa så han inte ser oss. Oh my god. Du är kvar här. Har du flyttat på dig? Nej. Lite enkelt. Han är. Hej! Han kommer hit. Darksmite, stanna nu! Oh my god! No way! No way! Jag vet att jag är den bästa bollskytten i staden, så lek inte med mig. Det borde vara fel. Ja, spring. Han var tre block ifrån mig. Här var det träd jag gömde mig, ifall vi vill. Och jag tyckte att när jag såg... Eller varför jag ens gick hit bort från första början var för att jag tyckte att jag såg någon med orange armor springa här. Och det kan ju inte vara Darksmite, eller? Nej. Han kommer. Han gick förbi. Han är där borta. Han är där. Jag undrar hur många gånger jag har faktiskt gått förbi de som gömmer sig. Och de har suttit och skrattat så här. Haha. Han gick förbi nu. Okej, jag hoppar in. Det här var jag först. Så jag kunde få hela vägen upp här. Jag är mest imponerad hur han... Jag tror att han såg mig springa bak. För han började gå mot oss. Så jag sprang bak. Då tror jag han såg mig. Men jag gömde bak med ett träd.
gick runt träden när han gick till det. Och sen såg han Dark Smite först istället för mig och döda Dark Smite. Det är bara Sven och vi, va? Olof är ju parkourmästarens mästare. Han är också bara allmänt kunnig i Minecraft. Han har ju typ klättrat upp i träd, ställt sig längst upp. Svenne däremot, han är en... Ja, ett wildcard. Han kan vara vart som helst. Han skulle kunna springa bakom mig hela gamet. Grejen är, han ger glow till alla. Så vi ser också ifall han glowar. Ifall han i närheten. Oh, är det nu man ska typ gå dit? Ja, vänta, jag ser den. Där borta. Hallå? Men vet du, jag behöver gå till och gömma mig i det trädet här på nedre plan här. Levevi. Har du sett han? Han är bara under. Du går vända hållet. Alltså, han grejer att han försvann. Exakt, ja. Vi springer. Och inte att Svenne heller. Men alltså, det var så läskigt. Alltså, jag verkligen såhär, jag har inte sett han. Så kollar jag ner, så bara går han där. Ja. Okej, men nu måste han ju vara där borta där vi var förut. Nej. Gå till det här huset. Det är så risky. Hej. Svenne Banan. Hej. Har du några sista ord? Eller två? Hej då. Gör inte som de andra som jag har mördat och tvingar mig använda bågen. Vänta. Han är här. Svenne. Han är aldrig därifrån. Du ser smärre ut. Kan du dö? Tack. Du, Tilda. Tilda är död. Tilda är så död. Förlåt. Men jag verkar vinna det här. Stanna nu innan jag måste använda bågen. Det blir jobbigt om faktiskt kommer undan nu för då. Okej. Jag såg både Olof och Tilda här i slutet. Nu är jag nära. Så är jag. Det är bara jag kvar. Jag vann. Jag kommer drunkna här dock. Jag är sista kvar. Olof. Bu. Ja, du är fuske. Du är nästan läskig av mig. Okej, men Olof. Så här är det. Du är den enda som lever i den här byn just nu. Och priset är att du får gå ut härifrån levande. Och jag kommer inte att döda dig. Hej då, jag ska bli fri! Ja, grattis!